spänning och romantik i TV2. Katarina den storas väg till makten, galenskap, intriger och passion. Nej tack. Dansk, gemytligt triangeldrama. Därför har du det. Tre terminer i Lund. Kevin Costner dansar med vargar. Cary Grant i nostalgiskt flygardrama. Vilken Lucia! Det där är för starka grejer för oss tjejer. Ivanhoe kämpar på som vanligt. Godmodig. Men bara på ytan, maskrosmorden. En dansk miniserie med mycket glädje. Och en serie om sammanhållning och uppror. Kommissarie Tennyson löser tre nya fall i fristående avsnitt. Honungsvargar efter Sam Axelssons roman. En riktigt god helg önskar TV2. Nu ska ni få höra. Snön smeker dig på pannan. Snön den pussar dig på mun. Snön den gör en liten mössa på ditt huvud om en stund. Snön den är ett vintrigt väder, därför på med varma kläder. Solen skiner på din mage. Solen lyser på din tå. Solen värmer dina kinder så de blir så röda så. Solen är ett härligt väder, så puts väck med alla kläder. Den levde jag skön. Det var en vers, eller det var två verser ur en väderkläderdikt av Mecca Lind. Och den tycker jag passar bra nu när vi ska få se en riktig sommarfilm med två riktiga sommarhjältar. Långfilmsdags alltså, och filmen den heter förstås SOS, en segelsällskapsresa.